Definition av ideell förening. Det finns ingen specifik lag som bestämmer hur en ideell förening ska vara utformad eller hur den ska verka. Det är ganska bra att det står så. Det finns dock en stark tradition och en praxis i Sverige om hur en ideell förening bör vara uppbyggd. Det främst kännetecknar denna tradition är att föreningen ska vara uppbyggd i enlighet med demokratiska principer. Detta innebär att årsmötet är det högst beslutande organet som väljer en styrelse som leder arbetet mellan föreningsstämmorna, och det är väl ungefär typ det vi gör. En annan central princip är att föreningen ska vara öppen. Men vi sänder varje dag överallt flera stycken. Hur mycket öppnare kan det bli? Så att då klubbar vi då för att årsmötets öppnande av knapptryckarnas fantastiska årsmöte 2024. Ja, det var fantastiskt. Säg nu om det, va? Kändes det manligt? En liten applåd då för Nina. Kom igen. Sen är det val av mötesordförande. Välja en mötesordförande. Och jag har ett förslag. Och det är till exempel, vi har inte pratat om det här innan, eller hur? Att Nina är mötesordförande. Vad säger ni om det? Ja! Då lämnar jag över, då kan du klubba det. Förresten. Så. Ja. Och då lämnar jag över ordet till Nina Valeri. Tack så hemskt mycket för ert förtroende. Jag tänkte faktiskt börja med en grej som vi upptäckte här idag. Att, idag, vet ni vem som har namnsdag idag? Idag har Leif namnsdag. Ja. Och då vill jag sända en liten hälsning till Leif. Att, tack Leif. Tack för allt du gjort för oss, Leif. Och du saknas oss här. Du skulle vara med här idag. Jag känner, här är faktiskt en ledig stol till dig. Och det är din namnsdag idag. Grattis, vi saknar dig, Leif Nilsson. Då går vi vidare. Ja, Håkan Bergmark. Eva Karlsson. Marianne Liljeholt. Är den på? Daniel Lylke. Elsemi Badén. Marianne Danielsson, kallas Majsan. Jan Lundgren. Joel Widengren. Åsa Källebo. Marie Jakobsson. Anneli Söderman. Sonja Brimberg. Martin Blonsky. Roger Byholt. Diana Björk. Ingemar Andrén. Uffe Bergstrand är här. Och även Nina Valeri. Ja, fantastiskt. Då går vi vidare på punkt nummer 6. Årsmötets stadgeenliga utlysande. Ska vi godkänna det? Ja. Ja. Ingen som tycker att nej? Nej. Någon snälla? Ingen? Nej, okej. Ja, då är det bara att klubba hårt ordentligt så det hörs. Godkännande av dagordning kommer vi till nu. Är det okej? Okay? Ja. Ja. Så. Då går vi till punkt nummer 8. Verksamhetsberättelse och ekonomisk berättelse. Ja, Ulf Bejerstrand har ordet. Ja, just det. Då kliver jag in här och förklarar det att våran fantastiska Annika, hon är så oerhört bra på det här. Så hon kommer att lägga ut verksamhetsberättelsen och den ekonomiska berättelsen på vår hemsida. Förhoppningsvis idag redan. Är det okej med er att Annika gör det här? Ja. Då klubbar vi det ordentligt, va? Oh, perfekt. Och nu över till Nina igen här. Punkt nummer 9, revisionsberättelse och fastställande av balansräkning. Och då kommer samma sak här, revisionsberättelsen och fastställande av balansräkning kommer ligga på hemsidan också inom någon dag. Vad säger ni, ska vi godkänna nian här? Ja. Ingen som är emot? Nej. Tråkigt. Så.
Då tar vi då 10 då. Punkt nummer 10. Ja. Fråga om ansvarsfrihet för styrelsen. Tycker ni som inte är med i styrelsen att styrelsen ska vara ansvarsfri, då får ni en glass. Vad säger ni? Bara en fråga. Ja. Säger alla ja? Ja? Ingen säger nej? Alla vill ha glass. Fantastiskt, bra. Härligt. Ja. Mm. Punkt nummer 11. Behandling av motioner och styrelseförslag. Och kommer till knapptryckarnas årsmöte 2023. Och det är utskrivet där i sin prakt, för det är väl kanske ett av de snyggaste protokoll jag någonsin har sett från ett årsmöte någonsin. Vi gjorde nämligen ett årsmöte först, kan det vara 12 eller någonting, kanske mars eller någonting, tror jag det var. Och det gjorde vi väldigt symboliskt på Långholmen. Och då sa vi det att i framtiden kommer väl antingen vi att sitta här eller de att sitta här. Och vi jobbar ju för att de ska sitta här, där om man säger så, vi ska sitta här. Långholmen var ju det som var så euforiskt. Och sen gjorde vi ett formulärmöte kan man säga hemma hos mig då den 31. En medlem klandrade det mötet med tingsrätten. Och det är en historia för sig, så den struntar vi nu. Men hur som helst, det mötet gjordes efter konstens alla regler. Förutom att det var 5 dagar försening. Nu har vi ju 1 dag försening på det här med utlysandet. Då var det 5 dagar. På grund av att vi hade en valberedning som helt enkelt hoppade av ett par dagar innan. Och där satt vi i båten och i sjön. Och då fick vi segla för egen mast. Och då blev det 5 dagars försent, va? Då klandrades det här och tingsrätten gav faktiskt rätt på det. Men eftersom vi inte behöver följa tingsrättens dom på något sätt och vis. Jag pratar med domaren. Hon säger så här. Vi här i mötet nu ska alltså förhålla oss till vad de sa. Alltså förhålla oss till och så ska vi, måste vi göra som ni säger då? Nej, det är inte det. Det är inte en order utan vi ska förhålla oss. Så nu ska vi alltså förhålla oss till. Ska vi ta hänsyn och förhålla oss till alla våra medlemmar och följare i vårt nya system som vi anser vara det system som ska råda? Alltså direktdemokrati. Eller ska vi förhålla oss till en domare som säger att det jag dömer nu behöver ni inte följa. Och det känns som en väldigt menlös föreställning att sitta i tingsrätten och ta upp deras dyrbara tid med någonting som inte gäller. Hon sa själv att det här är en papperstiger när hon gick ut. Och detta står jag för och jag kan svära på min fars grav att hon sa det. Om det är någon som tvivlar på det kan jag säga att så är det. Och vi har fler som hörde det. Och då är frågan nu, det här mötet nu kommer ju bli en identisk kopia, den är ju det redan för vårt protokoll här nu från för det här mötet är en identisk kopia av det som skedde 2023 och det som skedde 2022. Så vi kan ju läsa igenom blixtsnabbt om vi vill de här, jag tycker vi gör det blixtsnabbt och säger vad årsmötet sa då och sen tar vi och antingen godkänner vi det årsmötet som var 2023 och tycker att det är okej för att medlemmar och följare tyckte att det var superbäst. Eller så går vi på tingsrättens grej och säger att vi har ingen som tecknar för föreningen. Vi har ingen ordförande. Vi har ingenting av någonting. Vi kan alltså ta och upplösa oss här och nu. Så om vi ska följa tingsrättens, inte anmaningar ens, utan förslag. Ja, då har vi ju inte något parti längre som vill ha direktdemokrati. Och då får vi slåss med de här moderaterna, sossarna och alla andra som sitter där uppe. Och skickar in oss i krig och elände. Så ser jag det. Stadgar 2024, föreningen knapptryckarna, organisationsnummer 80-25-36-99-46. Paragraf 1. A. Föreningens juridiska namn är knapptryckarna. B. Arbetsnamnet är knapptryckarna, folkets röst. Paragraf 2. A. Folkrörelsen, föreningen, partiet, knapptryckarna har som mål att ge Sveriges medborgare möjlighet att kunna folkomrösta i alla stora och viktiga frågor vid behov. B. Föreningen knapptryckarna är en ideell förening där varken styrelse eller medlemmar ska kunna ändra på grundkonceptet.
C. Om fler stadgar behöver läggas till så beslutas det av styrelsen och det totala antalet bör ej överstiga 5 stadgar. D. Styrelsens jobb blir att bevara knapptryckarnas grundtanke och syfte för att för kommande generationer att ärva. Paragraf 3. A. Varken styrelse eller medlemmar ska kunna förändra grundkonceptet som är folkomröstningar i alla viktiga frågor och fundamentet, funktionen för allt vi vilar på. B. Styrelsen/arbetsgruppens enda uppgift är att ge inspiration och motivation till vår direktdemokratiska funktion som är folkomröstningar och inget annat. C. Den enda anledningen att folkrörelsen, föreningen, partiet, knapptryckarna behöver hålla årsmöten är för att redovisa ekonomi, firmatecknare och firmatecknare eftersom vi endast har en frågafunktion i vårt partiprogram och den är orubblig. Paragraf 4. A. Ordföranden samt vice ordförande och 8 ledamöter med uppdelning 50-50 mellan könen väljs på 4 år. B. Nya styrelseledamöter utnämns av sittande slash avgående styrelse rullande eller vid behov. C. Styrelsen som sköter den löpande driften förbehåller sig rätten att avsätta styrelsemedlem som ej uppfyller kravet att arbeta för direktdemokrati på ett kreativt och positivt sätt. Paragraf 5. A. Efter eventuella påtryckningar från medlemmar verkställer styrelsen uteslutning av medlem som sprider olust och förvirring bland övriga medlemmar. B. Om så sker återbetalas medlemsavgiften. C. Vi verkar för sammanhållning och motverkar destruktiv polarisering. Det var hela protokollet eller hela stadgarna. Att höra på löften som sen sviks så fort valet är klart. Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser en etta väg kvar. Vi är flydiga er och hem och kom aldrig. Av regering och opposition spela med för att bli kandidater till den överstatliga maktens union.